Och nu har vi kommit fram till 1930-talet och jag tänkte att det kan vara den här mattan. Och det var här som kulspetspennan dök upp. Och då kan vi tänka oss till exempel att det ligger en stor kulspetspenna här och rullar fram på den här långa mattan liksom, och ritar någon slags kulspetspenna cirklar längs med vägen på golvet här. Där har vi kulspetspennan. Sen går vi in till 1940-talet och det är här i soffan. Och då kan vi föreställa oss att att vi har byggt in en stor mikrovågsugn här, för det var nämligen på 40-talet som mikrovågsugnen uppfanns. Så att man kan sitta här och titta på tv och så stoppa in lite mat där i mikron och så fortsätta titta på tv då utan att behöva gå iväg för att värma maten. En stor mikrovågsugn här i tvn, bekvämt och fenomenalt. Och sen går vi vidare till 1950-talet och då är vi här vid tvn. Och det som dök upp här var den första effektiva solcellen. Så vi kan föreställa oss då att istället för tv-skärmen här så är det en stor solcellspanel. Vilket kan vara lite störigt när man vill titta på tv och man måste sitta och stirra på den här solcellspanelen istället. Men det sparar ju en hel del el. Sen går vi till den här krukväxten. 1960-talet har vi kommit fram till nu. Och då dök kassettbandet upp första gången. Så vi kan föreställa oss att det är ett stort kassettband här i krukväxten. Och det liksom har trassat in sig med den här kassettbandet. Bandsremsan i hela växten. Sen går vi till 1970-talet och jag tänkte att det kan vara det här pianot. Och då kan vi föreställa oss då att det är fullt med mobiltelefoner här istället för tangenter. För det var nämligen på 70-talet som det första mobiltelefonsamtalet ringdes av Martin Cooper på Motorola som ringde en konkurrent på Bell Labs som också försökte ta fram den första mobiltelefonen men misslyckades. Det måste ha varit ett ganska kul samtal i alla fall för Martin Cooper. Nu är vi nästan framme här då vid 1980-talet. Inte så länge sedan, då har vi den här trumman. Och på 1980-talet dök CD-skivan upp och började användas ordentligt. Och då kan vi tänka oss helt enkelt att det ligger en stor CD-skiva på trumman. Så det är liksom en kombination av trumma och lite DJ-aktigt sådär. Ja, en CD-skiva på trumma. Och slutligen så kommer vi in till 1990-talet som är vårt avslut. Och det är den här väggduken här. Och ja, det var ju många uppfinningar förstås som dök upp på 1990-talet. Bland annat så uppfanns jag. Även minnestävlingar dök upp för första gången. Men för att få något lite mer allmänt så kanske vi kan ta World Wide Web som ju också dök upp på 90-talet. Och då kan man tänka oss förslagsvis att vi har en stor spindel som är uppe i hörnet här och som har vävt ihop hela den här vackra vävnaden från Tanzania. Och det här var alltså våra 20 uppfinningar, en för varje årtionde sedan 1800-talet och fram till 1990-talet. Jag tror att vi kan ta en snabb genomgång igen bara så att det sätter sig nu eftersom det var ganska många den här gången. Så att vi går snabbt igenom det och sen får vi ta en liten paus och så ser vi sen hur många ni kommer ihåg. Let's go! Minnena sjunka in. Vid det här laget har du säkert förstått att det här med minnesrikare i stor del går ut på att göra om det man minnas till bilder, vilket har visat att göra det betydligt lättare att komma ihåg. Och man har över ett massa vetenskapliga experiment kommit fram till att just bildminnet hos alla människor är helt överlägset när det gäller att ta in stora mängder information på kort tid och få den sitta kvar där länge. Men varför är just bildminnet så himla bra på det här? Ja, en förklaring kan vara denna. Under nästan hela vår mångmiljonåriga historia har vi människor och våra föregångare främst behövt komma ihåg saker som har med synen att göra.
Vi har behövt lära oss att känna igen vad som går att äta, vad man inte bör äta, vad som är en bra lägerplats, var man kan hitta vatten, vem som är en vän, vem som inte är en vän. Och hur vi hittar det i omgivningen. Eftersom detta är vad vi har specialiserat oss på under flera miljoner år har förstås våra hjärnor blivit väldigt bra på just detta. Och vi skulle antagligen också tycka att vi hade riktiga superhjärnor om det inte vore för att mänsklighetens utveckling under den sista lilla pyttestunden av vår vidsträckta vistelse här plötsligt har lett till ett akut behov av att minnas årtal, datum, namn, texter, siffror, födelsedagar, kursboksinnehåll och att göra listor. Det är uppenbarligen inte så konstigt att vi inte har hunnit anpassa våra stenålderskärnor till detta. Och ju mer vi försöker, desto dummare känner vi oss. Med detta i åtanke blir det betydligt mer logiskt att istället för att försöka anpassa våra hjärnor till allt detta nya, anpassa detta nya till våra fantastiska stenåldershjärnor. Genom att helt enkelt omvandla det till något som vi redan är experter på att minnas. Just det, bilder. Så, mina kära apvänner, låt oss se vad våra hjärnor går för. Vi har nästan kommit fram till slutet av episod 2 och det enda som återstår nu är att gå igenom minnespalatset och se hur många av de här uppfinningarna som du fortfarande kommer ihåg i rätt ordning. Och vi gör så här att vi går igenom en plats i taget. Du får titta på den några sekunder. Om du kommer på svaret så kan du säga det tyst för dig själv. Och sen så får du se vad det var för uppfinning som var där. Och som vanligt så gör det ingenting ifall du skulle ha glömt bort en massa uppfinningar eller grejer. Det här var ju första gången vi gick igenom ett sådant här stort minnespalats. Och med lite träning så kommer du kunna minnas hundratals grejer utan några större problem. Hoppas att du är redo och lycka till! Let's go! Ännu en julafton med... Sådär! Hoppas att det där gick riktigt bra och att du nu känner dig ordentligt sugen på att gå ut här och memorera något smaskigt som du länge har velat lägga på minnet. Om det var något som skulle ha försvunnit så kan du bara repetera det en gång till. Gör gärna också övningarna här nedan och så ses vi i episod 3 där vi kommer att gå igenom hur man kan göra för att få det man har memorerat att stanna kvar där uppe för all framtid. Visst låter det spännande? Vi ses då! Ha det bra så länge. Woohoo! Den händerna, när du Oskars.
ganska fel. Och...